Frille presenterar filmen Flygresan. Här kommer Pippi Långstrump. Här kommer Annika. Här kommer Tommy. Herr Nilsson, vi ska åka flygplan. Karlsson, den bästa Karlsson. Son, Karlsson, och jag kommer Karlsson. Bang! Hurra, vi klarade oss. I rollerna som sig själv. Pippi, Annika, Tommy, Herr Nilsson. Karlsson på taket. Nu är slut.